Var kommer du ifrån? Jag kommer ifrån Avesta kommun i Dalarna. Jag kommer från Helsingfors i Finland. Från Botkyrka. Kommer från Göteborg. Jag kommer från Grekland. Jag kommer från Piteå. Jag kommer från Malmö. Jag kommer från Enköping. Jag kommer från Lite utanför Helsingfors. Jag är uppvuxen i Finspång. Jag kommer från Tidaholm. Eller Ekedalen, rättare sagt. Örebro universitet är en samlingsplats för människor från hela Sverige och även olika delar av världen. Här studerar cirka 17 000 studenter för närvarande. När så många människor från olika platser möts på ett och samma ställe, hur låter det då? Hur pratar man? Alltså, människor här säger att jag bryter på finska, men det gör jag ju inte, utan det är en helt dialekt från svenska språket. Jag vet inte riktigt om jag pratar någon direkt så dialekt, men, eller jo det gör jag, men jag har en fruktansvärt salig blandning av flera olika dialekter. Någon form av stockholmska skulle jag säga, men kanske inte den här som är jättemycket med i eller som låter lite överdriven. Här är nog en grov dialekt ifrån Dalarna, så här är liksom lite mer dalmål och norska. Den dialekten jag har, det är ju mer det som man pratar i sydvästra delarna av Värmland. Det finns ju mer inrikesdialekter som är mer utpräglade och bredare i värmländskan än vad jag har. På campus blir den stora spridningen av olika dialekter tydlig. Att universitetet ligger i just Örebro betyder inte nödvändigtvis alltid att det lokala Örebromålet är en större språklig influens. Jag har inte hängt så mycket med folk från Örebro eftersom att jag mycket var på universitetet här. Så därför tycker jag inte att jag har fått överdrivet mycket örebroska eller om du ska säga. Eftersom att de flesta som går här inte kommer från Örebro utan de kommer lite från hela Sverige. Vissas dialekter tar intryck och påverkas under studietiden. Campus blir nästan en egen nation med sitt eget unika språk. Många studenter talar dock på sitt ursprungliga vis, trots flertalet influenser från olika delar av Sverige och världen. I alla andras öron så talar man i sura. Alla tror att västeråsare pratar som i sura. Och det är en liten skithåla utanför Västerås. Men det är väl typ... Hej! Jag kommer från Stockholm. Hur är läget? Det är väl lite så, alltså det är lite så här... Lite så. Ja, jag är från Jönköping, men egentligen är jag från Norrhammar. Spelar mycket hockey. Jag har ju en goja hemma och tycker om Falukorv. Någon som kommer från Cyper, skulle han prata så här. Jag tycker att det är jättebra. Och det, du vet, de här melodier så här, även på engelska. Så vad kan jag säga? No, jag vet inte vad jag ska säga. Boat. Boat, det är en plastbehållare. Ja, inte som en sån här som du gör deg i, det är en bunke. Är den i glas med ett lock, då är det en burk. Men är den i plast, då är det en boat. Är du skön eller? Bamba, tapp. Ja. Bamba är skolmatsal på göteborgska. Hartat och hört i hör pöse. Det är liksom hartat och hört, det är liksom hälften av lite av varje i varje påse. Vi har ju ett litet finare ord för diarré som heter rändreta. Och det använder nästan ingen värmlänning i dagens läge, men det är ju ett finare ord. Zärgon höpp i vid kecklon. Jag fattade ingenting. Vad betyder det? Spindlarna hoppar över kottarna. Alla olika accenter har dock såklart ett ursprung. Många influeras av familj, vänner och skola, medan andra kan behålla samma dialekt länge utan att präglas av lokala influenser. Jag tror jag påverkats mest av mina kompisar, för mina föräldrar är från Finland. Jag tror att det är föräldrarna ganska mycket, och typ så här, mor och far föräldrar.
Ja, dock så är ju min mamma från Norge och min pappa är från Luleå, så att jag har inte samma dialekt som de har. Farsan jobbar ju mycket i Göteborg, så det blir att det blir lite göteborgska över det. Morsan är ju född och uppvuxen i hemma och det är farsan också, så farmor och farfar pratar ju likadant och alltså alla och kompisar pratar ju likadant, så det har blivit så. Jag tror skånskan och stickor har blivit mer utpräglad sedan jag flyttade hit. Jag tror man använder mer av skånskan när man kommer till stället där det inte är andra som pratar. Jag märkte framförallt att jag pratade väldigt annorlunda. Att då hörde ju jag att jag pratade östgötska än att jag hade inte tänkt på det tidigare, för då var jag ju alltid runt östgötar. Sen jag hamnade här så har jag blivit helt förvirrad i dialekter. Det kan vara värmland, det kan vara göteborgska, det kan vara stockholmsprat. Det skulle vara om jag använder nya ord som andra använder. Till exempel min kompis Tora brukar säga gosigt. Och då börjar jag säga det också. Sen upplever jag nästan att jag försöker göra den lite grövre ibland för att jag vill bara hålla kvar vid det norrländska. Vissa studenter behåller sina ursprungliga dialekter medan andra influeras av folket runt omkring. Några som kommer utan påtaglig accent påverkas av personerna i sin omgivning och tar upp andra sätt att tala. En stor del av de tillfrågade kände att de började tala annorlunda sedan de blev studenter på Örebro universitet. Det är i vilket fall tydligt att dialekter och tal ofta är populära samtalsämnen studenter emellan. De allra flesta har något att bidra med eller har egna erfarenheter att berätta om. Äta bör man, annars dör man. Äta bör man, annars dör man. Ja, ropa inte hej förrän du är över ån. Höjt inte heja innan du höpp i vebetsen. Ropa inte hej förrän du är över bäcken. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Han som inga brackor har, han får gå med rumpan bar. Den som inga byxor har, han får gå med rumpan bar. Den som inga byxor har, får gå med rumpan bar. Ja, perfekt. Så, grymt. Tack själv.